dag. Idag så ska vi åka till Vietnam. Yay! Vi har längtat ut här så länge. Oh. Och vi sitter faktiskt utanför vår plan. Ett jättestort flygplan. Och vi har köpt en ny kamera så vi filmar. Och det är lite jobbigt för den viewfinder här uppe. Så man vill gärna kika upp här. Men vi ska försöka kika in här på er. Mm. Men vi ska åka ett jättestort flygplan. Som sagt, vi ska åka till Vietnam idag och vi är så himla taggade. Nej. På lite sol och värme. Här kommer galningen. Men vår lilla lille kusin. Oj! Är du galning eller? Vad bra. Vi åker hela vår familj. Familjen Taiwan. Och åker en liten golfbil här till våran rum. Jätteroligt. Det är ju lunchtid hemma i Sverige. Men för oss här i Vietnam så är det kväll. Det är 6:30. Så det blir ju lite omställning. Vi får se hur det kommer gå på tidsskolan. Oh my god, vad fort det går. Har vi en härlig dag här på stranden på hotellet. Och jag har bränt mig på axlarna som fasen. Så jag kör t-shirt idag. Men så kan det gå. Här på hotellet kan man i alla fall låna en hel del vattenaktiviteter som paddleboards och vad heter det? Kanoter. Och nu står Wilma på en sån så vi ska se hur det går för honom. Här kommer han! Är det svårt? Kör en gång då får vi se om du kan. Kommer du nu? Du har fått en medpassagerare här. Colin. Åker du med Colin? Ja, jag har. Ja, jag ser det. Är livet gött på semester, Jolin? Lite för varmt ibland. Lite för varmt. Lin provar. Det är tålamodskrävande. Hon är skitförbannad. Men det går bra. Jolin, samla knycken. Är det kul nu då, när du inte är lika arg? Mm. Du måste ju ha lite tålamod. Man kan inte kunna allt direkt, vet du. Man måste öva. Ja. Har man inte så bra balans i början så kan man ju prova att sitta ner. Mm.
Idag är vi på ett annat ställe som heter Golden Sand. Och vi hamnar lite på ett, så att säga, ett hippieställe känns det som. Det är väldigt chill och relaxed här. Jag ska visa så förstår ni nog vad jag menar. Det är som massa färgglada hus. Lite så här gungor. Mitt på stranden så står det liksom en gammal bil. Som är helt rostig och damm. Men det är liksom den stilen de har valt att ha här. Det är så här tunnor till bord som är liksom graffitimålade och gamla däck som gungor. Det är liksom lite så här färgglatt och speciellt. Fast ändå lite härligt på något sätt. Här är också några små hus. Av något slag. Så har de som en liten brygga. Där de har massa blommor och grejer. Och så har de en liten kärleks, ska man säga, så här typisk bröllopsgrej nästan. Massor av fiskebåtar. Ja, lite speciellt. Ändå något härligt över på något sätt, måste jag säga. Det är lite halv växlande målning idag. Men alltså, jag har aldrig varit med om något ställe där vi har blivit utsatta av solen på det här sättet. Det är så himla stark sol. Alla är helt brända. Vi har liksom kört 90-110 typ i solskyddsfaktor. Vi får bada med tröjor och liksom verkligen skydda oss, för att det är helt galet hur stark solen är. Så att vi är verkligen jättenoga nu och försöker att ligga mestadels i skuggan och chilla. Så det är rätt skönt att det inte är steksol faktiskt. Vad har ni i hinken? En fisk. Har ni fångat en fisk? Colin, har ni fångat en fisk? Det är en bakagra. Va? Vi har hittat en sjöstjärna. Nu är vi på väg till en annan strand som heter Mango Bay. Får lite djungelkänsla här när vi går neråt. Hur fint. Så himla, himla mysigt. Stället heter Mango Bay och är verkligen så himla mysigt. Så lite och himla, himla, himla genuint. Precis så här som man vill ha det. Hade gärna bott här istället.
Vad gör ni för något? Kom. Jag har en stensamling. De här tycker jag är finast. Wow. Rimmel letar efter en sån här. Jag tycker att alla är jättefina. Snäckjakt alltså. Hittar du också snäcka, Vilmer? Vilmer hittar något jättekonstigt där. Det är en snäcka. Ja. Bara att den är konstig.